Vilket eller vilka av följande värden på x ingår i lösningen till den här olikheten? Vi har att 3x plus 4 ska vara större än 16. Här så finns det två olika sätt. Antingen så kan vi lösa den här olikheten och se hur det ligger till. Eller så kan vi sätta in de här olika värdena i olikhetens vänstersida och se om det blir ett värde som är större eller mindre än 16. Och Om vi börjar med att sätta in tvåan så får jag 3 gånger 2 plus 4. Vi kan skriva det här, 2 plus 4. Det här blir då 6 plus 4 som är lika med 10. Och 10 det är inte större än 16. Så gör jag det likadant med 4 så får jag 3 gånger 4 plus 4. Och det här det är 12 plus 4 som är 16. Men 16 är inte större än 16 så 4 är inte heller rätt svar. Sen har jag då 3 gånger 6 plus 4. Det här 3 gånger 6 det är 18 plus 4. Det är 22. Det är större än 16. Så det där är en lösning. Och 3 gånger 8 plus 4. Det är lika med 24 plus 4 som är 28. Så 8 är också en lösning då till den här. Eh, olikheten då. Det andra sättet jag hade kunnat göra det är ju då att skriva 3x plus 4 ska vara större än 16. Subtrahera med 4 på båda sidor så får jag att 3x är större än 16 minus 4 som är 12. Och så delar vi med 3 på båda sidor. Så då får vi att x är större än fyra. Så alla värden då som är större än fyra uppfyller den här olikheten. Alltså sex och åtta. Så det är det andra sättet att lösa den här på. Så svar här. Talen sex och åtta.